passar inte bra med er själv är det helt okej. Den här luckan nummer 16. Jag hoppas ni har haft en bra dag, det har jag. Sån här bar. Julbord med jobbet. Så i dagens avsnitt kommer ni få se nu. Nu ska vi spela. Och det är Flappy Christmas. Lite musik kanske. Wow. Aha, man ska. Ja, ah, just det. Det ska ganska svårt för man måste göra med musen. Fast det går ganska bra. Åh jävla, är sånt där jävla ljus! Ah! Fan, jag missade. Men det går ändå jäkligt bra. Men det gick ju ändå ganska bra, eller hur? Det här är faktiskt ganska svårt. Men jag klarar det ändå. Ja, men nu börjar gå lite fort här. Ah! Ja, men jag hoppas ni tyckte om den här videon så hörs vi imorgon. Att jag lägger upp så här, alltså i fel ordning. Men tyvärr så var jag, tyvärr får jag bli så. Så vi hörs då. Hejdå.